Oh, och välkommen till en helt ny video. I dagens video så blir det en teorivideo som ni har längtat. Och tack så jättemycket för all respons och tack för 20 000 prenumeranter, det uppskattas enormt. Men i dagens video så kommer jag att ta upp massa saker om varför jag tror att gamla mappen kommer tillbaka. Massa olika teorier och saker Fortnite har likat in game som förmodligen just du har missat. Jag tar upp allt sånt där. Glöm inte tumme upp, kan vi nå 1000 likes, skulle vara sjukt, sjukt nice. Så ser jag att ni uppskattar de här videorna. Alltså jag ser att ni älskar de här videorna. Men jag ska inte snacka för mycket, jag tänker vi hoppar rakt in i videon. Rulla introt! Det första vi kan se när vi går in i Fortnite, ni ser den här videon en dag efter allt det här är. Det är en item shop. Så ni ser den här videon en dag efter ifall inte item shoppen är kvar. Men ni ser det är 4 stycken skins. Ni kanske känner igen den här färgen från det här Kevin skinnet. Det var lite på eventet också och även i det här, vad heter det, Kevin Evolution staden i Fortnite. Och när vi går in i Fortnites item shop så ser vi det är lite olika skins i item shoppen. Och jag kan säga så här, det här är ingen slump att Fortnite har lagt in de här skinsen. Det finns inte att det är en slump, okej? Jag kommer visa er alldeles strax vad jag snackar om. Till exempel det här skinnen ni ser, det är en fjäril. Den här fjärilen känner många av er igen vid det här laget. Jag länkar två videos i beskrivningen, det är två teorivideos som ni kan checka in om ni inte har sett dem redan, så kommer ni hänga med lite lättare. Och det som är med den här tjejen, hon har samma färg som liksom kuben och allt sånt där. Och även en fjäril. Den här fjärilen, det är någonting speciellt med den här fjärilen. Vi vet inte exakt vad det är, men det är någonting speciellt. Vi kan även se på de här skinsen. Den har samma färg som Kevin. Och det är liksom, det är så på alla. Men skinsen kanske inte är så märkvärdiga, liksom, om man bara tänker på skinsen. Men om man kollar på baksidan här. På de här tecknena. Det är liknande tecken som fanns på Kevin-kuben när han fanns in-game. Och det kan ha någon koppling. Jag har ingen aning vad för koppling. Men en sak som jag också börjat tänka på lite. När man tänker bak i tiden så kanske man tänker på lite så här stenåldern. Liksom åt det hållet. Och när man kollar på de här skinsen så ser man. Det här är liksom, det här är inte moderna saker. Det ser lite mer ut så här. Förr i tiden. Alla de här skinsen känns lite förr i tiden. Liksom allt sånt här. Och jag tänker vi ska kolla en till sak i trailern nämligen. Låt jag menar inte trailern. Jag menar Travis Scott-eventet. När vi kollar här, när jag kommer in i vattnet så kommer alldeles strax se en Skull Trooper. Och då tänker ni, Skull Trooper, vad är med Skull Trooper? Jo, den har någon koppling med allt det här. Skull Trooper som ni vet är ett OG skin. Just det vi ser i vattnet nu, det är inte den här OG-varianten. Ni vet den här lila liksom Skull Trooper, eller rosa Skull Trooper menar jag. Ni kan se här har vi lila Skull Trooper. Och det är liksom OG-varianten, det är... Den har funnits förut i Fortnite. Och det kopplar oss bakåt återigen till någonting gammalt. Någonting som har funnits i Fortnite. Men det kommer mer än så ska jag berätta hörni. Austrojack skinnet. Som fanns i item shoppen tidigare. Har två stycken mappar på skallen. Och även två stycken berg-och-dalbanor och bilar typ så här tågaktigt. Ni ser den kan åka på en tågräls eller hur? Och en sak som jag märkte tidigare, det finns i Creative. Och det är en tågstation som de har lagt dit. Jag ska visa er alldeles strax. Vad som egentligen är på den här skallen, det är som sagt OG Fortnite-mappen och den nya. Med två stycken berg-och-dalbilar eller vad de heter, tågrälsgrejer som får fram och tillbaka mot varandra. Och där kommer vi återigen tillbaka till någonting OG som fanns i Fortnite. Och även som jag berättade i en tidigare video var att skaparen av Epic Games och Fortnite tweetade ut på sin Twitter att i eventet som var Travis Scott-eventet så fanns det Easter eggs. Alltså så här små ledtrådar om någonting, vi vet inte exakt vad och det är det jag försöker komma fram till vad det kan vara som han förklarar. Och det är alltså... Jag vet inte exakt, men jag försöker mitt bästa för att komma på idéer och sånt där, teorier, vad som kan
hända i Fortnite. För ni får gärna kommentera vad ni tror också. Och sen får ni gärna skriva in kod i itemshoppen. Den guldlöshet, hashtag epicpartner. Det supportar mig otroligt, otroligt mycket. Nu när vi är inne i Creative här så ser ni att det är en tågstation. Och det kan inte vara slump att de har lagt till en tågstation just efter att de har haft det här Travis Scott-eventet, när de har det här Jack-skinnet, vad heter den? Det här med planeten på skallen och det är två peridalbilar som kör runt, som även liksom kan vara på en tågräls. Och jag tror inte det är slumpen. Det skulle vara väldigt, väldigt konstigt ifall det var slumpen att de har gjort allt det här liksom med slump. Vi vet liksom som sagt inte säkert. Det är teorier jag säger, vad jag tror. Och liksom, vad gör man med en tågräls? Vad gör man när man åker tåg till exempel? Jo, det är inte så att man stannar på samma ställe. Man åker iväg någonstans. Och i Fortnite syfte kan det vara att vi åker tillbaka i tiden. Jag vet inte. Alltså, vi har ingen aning. Det här är teorier. Ni får gärna kommentera vad ni tror. Så skulle jag kanske kunna ta upp en tidigare eller senare teorivideo. Oj, oj, oj. Det här var intressant. Det här har inte jag sett tidigare. Oh my god. Jag känner igen det här, helt ärligt. Kolla. Ni ser de här munkarna. Jag vet exakt var som där munkarna är in game. Och det är nyckel på den. Varför ska det vara nyckel? Helt random sån här. Så här bara nyckel. What? Jag ska visa er exakt vad jag menar sen. What the hell? Det här har en koppling. Det är för de här munkarna finns i Steamy. Där den här Kevin Evolution fabriken är. Det där är sjukt, det där är sjukt. Jag tror inte det finns någon mer spoiler här inne. Jag vet inte förutom hela den här tågstationen. Jag har faktiskt ingen aning. Jag skulle kunna kolla här borta. Det är en klocka också. Kanske har någonting med tiden. I don't know. In-game är fortfarande den här planeten kvar. Den här planeten som kom ner på, vad heter det, eventet, Travis Scott-eventet. Man kan ju komma på hur många teorier som helst egentligen. Det var ju en så här tivoli där. Det kan vara liksom, eftersom det har samma färg, det kanske bara får ner här på hela fabriken för den här samma färg. Sen bara sprängs det, så blir en stor tivoli här istället. Jag har ingen aning. Vad som helst kan egentligen hända. Man måste bara kolla vad som finns, liksom vad för realistiska teorier man kan hitta. Typ, ni säger Kevin Evolution Energy, KS för Kevin som sagt. Och Kevin är den här kuben. Vi ska gå in här och ska visa var de där munkarna är. Som jag såg liksom i Creativen också. Eller vad heter det? I Creativen. Ni ser här. Här är exakt samma munkar. Jag ska försöka gå runt utan att förstöra dem. Här kan jag gå in. Kolla, ni ser. Här har vi exakt samma munkar. Och det var en nyckel som låg där borta. Den kanske har någon koppling till någonting. Jag vet inte. Är ännu mer munkar. Oj, oj, oj. En sak jag undrar ganska mycket är att vissa av de här skärmarna är lila. Eller så rosa. Förlåt. Jag blandar ut dem för den ganska ofta. Och den har ju liksom ungefär samma... Ja, den har typ exakt samma färg som här nere i vattnet. Men den här blåa färgen. Varför är det blå färg? Kolla, ni ser. Det är jättemånga som är blå färg. Det måste ha någon anledning varför det är blått överallt. Jag vet inte. Ingen aning varför. Har ni någon idé eller teori varför det är blått på vissa skärmar? Får ni gärna kommentera det. Opelot, kolla här. Lägger kistan. Oh, ja. Men nu ska vi inte sluta här. Vi ska snacka teorier. Jag tänker vi drar tillbaka till lobbyn och ska jag visa er varför jag tror så mycket på de här med tåget. Att det har någon stor koppling, allt det där som jag nyss berättade om. Det är för att på loading screenen... där kan man se att det är tågbana, en sån här tågräls. Och det såg vi även på eventet, Travis Scott-eventet. Då var det så här tågräls som kom ut från vattnet och upp och ner och överallt. Vad gick det? Så att jag tror faktiskt att den har någon sjuk koppling. Då ser vi på den här loading screenen som vi fick från eventet. Så ser vi att det är massa peridalbanor. Eller så här rälsar som går runt och runt. Förbi våran planet. Ni ser den här planeten vi har. Och sen är det massa andra planeter och allt sånt där. Det var typ det som hände på eventet också, att vi får igenom massa olika planeter, eller så här, man såg olika mappar nere på marken och allt sånt där. Men om jag ska vara helt ärlig, jag tror faktiskt att vår gamla mapp kommer tillbaka. Jag tror season 1-mappen, eller någon säsongsmapp kommer tillbaka, en OG-mapp helt enkelt. Det finns, alltså jag har tagit upp så många gånger varför jag tror det, och...
Det känns nästan så att jag kan babbla på hela dagen om olika teorier och anledningen varför vi kommer få gamla mappen tillbaka. Men det finns ytterligare saker. Och det är det här skinnet. Det här skinnet var ute igår. För er, när ni ser den här videon, var det förmodligen 2 dagar sedan. Men det här skinnet var ute i itemshoppen. Och ni tänker, aha, okej, okay, ett skin. Som vanligt, eller vadå? Nej, det här skinnet har en koppling faktiskt. Eller kan ha en koppling. Jag var i streamen igår. Och jag snackade om det också lite då. Och det var många som liksom trodde också det. Det här skinnet ser ut som en arbetare, eller hur? Någon som jobbar på lite mer modern butik eller arbetsplats eller någonting. Han ser ut som en så här... som jobbar, ni ser det med kepan och allting sådär. Och i Tilted just nu så finns det faktiskt, de håller på att bygga en ny butik. Den här butiken snackade jag om i en video som är länkad i beskrivningen. Så checka in den, jag kommer inte ta upp för mycket i den här videon. Men in och checka den, för många av er som har sett den redan förstår. Så jag tänker, jag behöver inte säga dubbla saker. Men in och checka den också. Men det jag tror att, jag tror faktiskt gamla Tilted också kommer komma. Ifall inte mappen kommer förmodligen gamla Tilted eller någonting liknande. Någonting från OG-tiden kommer komma, det är nästan helt säkert, det tror jag. Ni får kommentera vad ni tror som sagt. Utöver allting annat så finns det en till sak som många förmodligen har missat. Och det här är skinnet. Det är det här skinnet. Ni kanske tänker, okej, vad är det med det här skinnet? Jo, det finns en koppling. Moisture Merman, okej. Okay? Den här skinnet kom från season 4. Och vad fanns i season 4? Jo, Moisty fanns. En gammal stad. Eller det var ingen stad egentligen. Det var ett område vid... Det var typ så här ett sjöområde eller vad man ska säga. Där det var typ... Vad ska jag säga? Det var mycket vatten. Det var så här ruttet vatten. Eller vad heter det? Så här, smutsigt vatten typ. Det var träd. Ni ser en bild på skärmen. Så ni förstår. Ni som har liksom spelat då. Ni vet om det stället också. Och det skinnet kan ha någon koppling till allt det här. Jag vet inte. Det är så många saker just nu som man kan hitta i Fortnite. Som har kopplingar till gamla Fortnite. Alltså gamla mappen. Chapter 1 liksom. Som var i Fortnite. Och den här fjärilen som jag sa, den har vi sett både i trailer, eller vad heter det, i eventet som var nu, Travis Scott-eventet, och även i tidigare event där hela liksom kuben sprängdes och allt sånt där hände. Om inte ni har sett det så får ni checka in min senaste video som är länkad i beskrivningen, för där tar jag mer upp som, alltså liksom om den här fjärilen. Så att in och checka den också. Men jag tänker det här är allt för den här videon. Glöm inte att tumma upp videon. Det kan vi nå 1000 likes. Skulle vara enormt schysst. Så syns vi i nästa video. Ni har det bäst, sköt om er. Och tack så jättemycket för 20 000 prenumeranter. Det uppskattas enormt. Gillade ni den här videon, glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.